Det blir allt vanligare med hot och våld på Sveriges asylboenden. Sedan årsskiftet har Migrationsverket skrivit 800 incidentrapporter som kan jämföras med 948 för hela 2014. Det berättar Dagens Nyheter idag. En betydande orsak till ökningen är trångboddheten. Samtidigt som fler ska samsas på boendena har handläggningstiderna blivit längre. I snitt får asylsökande idag vänta mer än 7 månader på ett beslut. Andra händelser som rapporteras är självmordsförsök, bränder och skadegörelse. Och de flesta sker på boenden där asylsökande ofta får dela rum med helt främmande personer.